God morgon mina damer och herrar. En liten finalföreställning i 20 frågor är ni välkomna till. Och vi bryter ut omedelbart. Här är rösten Torsten Wahlund med det första ordet. Benlindor. Benlindor. Och det förstår ni, det är tillhörande, ja det är nog djurriket. Ja. Mänsklig anknytning. Jaså, ja. Men djurriket, är det en del av ett djur eller en del av en människa? Hör, det är nog ingen del. Nej. Är det en människa av något slag? Del av en människa, det är ju fruktansvärt, man vet vad det är. Nej. Ja, och nagel och sånt är, ja, just det, en del av en människa. Ja. Ja, det finns ju andra möjligheter att karakterisera saker som djurriket. Det här, anknytningen till det mänskliga, går det till, gäller det alla människor? Nej. Män eller kvinnor? Hörde, om det överhuvudtaget man kan använda presens så är det tveksamt. Och framförallt så tänker jag på män. Är det något historiskt du tänker på? Historiskt är mycket sagt. Gammal. Men ja, lite äldre. Men är det, inte, det är verklighet i alla fall? Ja, i varje fall har jag upplevt det. Det var, men är det djurist på något sätt, är det det? Nej. Utan det är små urgubbar som levde, ska jag säga, vid sekelskiftet eller sådär, eller? Urgubbarna, jag levde inte då, förstår du. Och du har varit med om det här? Jag har sett det här, ja. Du har sett det? Ja, just det. Röst du då och sa att hur kan de bära sig åt sig? Nej, jag tyckte det var så vackert och så stiligt. Var det utomhus du såg? Och bara att jag skulle få komma i den situationen att ha det här själv. Alltså det var någonting på dessa gubbar som du tyckte var vackert? Ja, just det. Sätt ovanför livremmen? Nej. Det är 7 frågor. Men de här gubbarna, uppförde de någonting som de tog betalt för? Eller smög du det på dem när de utövade den här riten? Nej, de utövade ingenting, de bara var. Ja, de bara var. Var de ute eller inne? De kunde naturligtvis röra sig. Så de, jo, men jag menar de först. Det här, ja, men det var alltså ingenting som man uppförde. Men var det en kroppslig egenhet hos dessa? Inte alls. Var det något kläderdräkt sagt? Ja, det är bra. Och det var ovanför och nedanför livremmen? Det har vi redan sagt att det var. Var du uppe i... Nedanför livremmen, eller så det är lite byxaktigt. Var du uppe i Norrland du såg det där? Hör, jag såg naturligtvis där, men du vill men det, inte påstå att det var bara där man hade det. Utan det kan var... man möta dem här på Kungsgatan? Och vi sa redan det tidigare att jag tror, jag vet inte... Är det någon som har sett det på sista 20-30 åren? Men det är någon slags skor eller sådant? Nej. Men, och inte strumpor, men byxor tror jag det ligger någonting i, va? Hör du, det har de där trakterna att göra. I de där trakterna, och så vackra, särskilt vackra byxor. Nej, det var bara jag som tyckte det. Och det var inte, men nu skulle man rycka till. Det var inte damasker av något slag? Inte. Nej, det var damasker något slag, var det inte. Nej, 14 frågor. Högre upp, va? Ja, det var lite... på byxorna, det är någonting. Är det golfbyxor eller någonting? Nej. Är det ännu äldre, va? Hörde, det var väl under golfbyxornas absoluta premiär så var väl det här fortfarande en våg. Det tror jag nog det var. Så. Men var det när man skulle vara fin eller var det en vardags? Nej, det var inte då, utan det var vid... Sportsliga tillfällen. Bra. Vid sportsliga bland tillfällen annat. Hade man särskilt... Det var några sorts särskilda simbyxor eller någonting sånt. Men det här som de hade de det på sig ett särskilt syfte, det där som en extra grej på byxorna, det där, eller hörde det, gjorde skräddaren i ordning det där från början? Ja, det här är mycket bra, och det skulle vi se hur mycket jag kan svara på det. Skräddaren hade nog bra lite med att göra, för jag tror att det fanns att köpa alldeles som det var. Men de satte på det för de tyckte själva att det var snyggt. Ja, man hade det helt enkelt på den tiden, och det fyllde nog en funktion, så. Man hade det, men var hade man det? Nerstoppat i byxfickan, eller? Nej, det hade man då inte. Det här kanske man hade längre fram i tiden. Man hade det, låter som det hade växt på en nästan. Men vi har talat om att det var för din tid, det bara därför som trycker på imperfekten. På byxorna, gossar, tänk efter vad ni hade på byxorna i början på 1900-talet. Ja, pressveck måste ju ha funnits här. Ja, men så jag var nog pressveckens fiende i så fall. Verkligen. Oh. Det var 19 frågor. Nej, men det här går kommer ju kommer inte ihåg hur karlar såg ut för världen. Det är ju inte så enormt unga ni heller. Nej. Men hur de såg ut. Hur de såg ut, det var några speciella... Ja, men jag menar att när de skulle... Låt oss nu, det här är ingen ny fråga. Vi bara summerar nu. Ja. Att vissa... Det var inte så förfärligt vanligt, utan det var lite gubbar. Då var det nog mycket vanligt. Jo, ja. Men var det inte gubbar särskilt? Det var alla åldrar, män i alla åldrar. Ja, i varje fall min ålder som var späd var liksom utstängd från det här. Man fick vara lite äldre innan man började. Och det var pressveckens fiende nummer 1. Ja, det... Om man nu hade, just det, ja. Det ska vara en slags manchesterbyxor. Nej, det var det inte, det var benlinder. Yes. Har ni inte sett sådana här som man hade då, alla fri? Det har jag verkligen aldrig runt om att ha. Det var mycket elegant. Dåligt, vi kan inte alls det. Vi går vidare och hoppas på nästa, det är så här. Mannekängskola.
Mannekängskolan. Nu har vi kommit fram lite i tiden så ni kan känna lite mer hemma. Det här är väl som helhet en abstraktion. Annars så tillhör det absolut alla riken och har väl mänsklig anknytning. Abstraktionen, den är trevlig. Det här är nog mycket trevligt, ja. Drabbar män och kvinnor lika ungefär? Har du så mycket män, tror jag inte. Men det är kvinnor som drabbas av detta. Det är kvinnor som vaknar på morgonen och känner att det här är nu idag en sån där dag. Hur du kutar dem till läkaren när de drabbas av det? Nej. Det gör de inte. Trevligt. Är det en speciell sorts kvinnor? Är det unga sköna eller är det såna som... Folk är mest, ja. Jag bara väntar på fortsättningen. Det är unga sköna det här. Ja, unga sköna. De vaknar upp morgon och säger som Stig sa. Yes, nej, nu ska inte överdriva det. Men det har inget med kärlekslivet att göra i alla fall. Det har det nog inte alls. Nej, det är en profession. Är det någonting som de utövar för att öka sin attraktions... Ja, egentligen inte väl, för den förutsätts vi nästan. Ja, det är klart att det här som rösten sa är väl till för att kanske liksom utveckla. Är det glamourflickor i allmänhet som har allt det där? Ja, men det är nog lite min sås. Men du, är det någonting som de gör med sig så att säga, eller låter göra med sig? Låter göra med sig, ja, eftersom, ja, det är någonting som ska ske med dem i det som rösten sa. Mm. Kostar det någonting det där? Det skulle jag tro, ja. Så men... det är inte alla som har råd? Nej. Går de till särskilda lokaler för att få det där utfört? Ja, det är inte ansiktslyftning eller något sådant. Nej, det ska väl inte. Det lär de för inte. Ska... Tänk om de vaknar bara, och idag ska jag ha en ansiktslyft. Idag ska jag ha en lyft. Det är verkligen kapriciösa kvinnor. Nej, ja. Idag ska vi lyfta ansiktet. Ja. Nej, men de trippar iväg på höga klackar till en rätt dyrbar... Är det en damfrisering de kommer till? Stig skildrar det här alls precis. Och dyrbarheten kan jag inte uttala mig om, men den är nog värd en del. Men ingår det i deras allmänna skönhetsvård? Är det särskilt inför en fest? Alltså, det ingår inte någon skönhetsvård, men skönhetsvård ingår i det. Nu har jag verkligen det är någon större... Alldeles säkert, jag är ju inte så specialist på det här. Nej, men jag tycker du verkar rätt intresserad. Skönhetsvård ingår i det, liksom ett stort komplex av saker de tar sig före för att deras enorma sexappeal ska utvecklas. Ja, det, men nu primärt är det väl egentligen en annan avsikt i alla fall. Men det är alltid där som är med hygien och renlighet bara kanske. Mycket med vatten och tvål är bra här också. Jaha, går de till Sturebad eller? Nej. I Sturebadet tror jag inte sånt här är förlagt, det tror jag inte. Nu är det inte alls någon lokal som ni kan peka ut, jag vet inte heller var det ligger, men att det finns såna här institutioner, det vet jag. Men de är inte hemliga på något. Nej, inte alls. Finns det här i Stockholm, hör du? Hallå! Visst. Du brukar se en liten skara små kvinnor komma trippande kanske på morgonen för att uppsöka detta hemliga ställe. Men PM, är det på det sättet att man ser en sån här ung skön dam på morgonen, så ser man den på eftermiddagen och säger man, ja så du har varit och... Nej, det, är så det tror jag inte. Då ska man väl ha, det beror på hur man har tillbrakt sin dag. Man kanske har sett henne fungera. Oh, hon fungerar under tiden. Nu är jag lite hygglig. Hon fungerar under det hon får denna behandling. Nej, det är väl tänkbart. Är hon mannekäng eller något? Ja, det är inte dåligt. Mannekänguppvisning. Mannekänguppvisning? Nej, det är inte mannekänguppvisning, men vi är mycket nära nu. Oj. Innan man kommer dit, förstår du. Innan man kommer till man. Ja, mannekängskola var det. Det tog ju faktiskt på 17 frågor. Man inte dåligt. Sedelbrännare. Ja, det här, det är djurriket. Djur eller människa? Människa. En hel? Nej, det är nog mer än så. Män eller kvinnor? Jag tror att de är män som regel, men det skulle inte hindra. Men att de är inte bestämda till sitt antal? Nej, inte i varje fall. Är det fantasi eller verklighet? Det är verklighet. Det är verklighet. Ja. Men det är ingen stor grupp nu. Är det en yrkesgrupp eller? Ja, det får man väl säga. De finns här i Stockholm, några stycken av dem. De verksamheten utövas nog utanför Stockholm. Ja. En liten grupp. Och det är ett yrke, är det ett manuellt arbete? Ja, det är själva verket så här tror jag att denna ockupation som rösten sa, den är inte bunden till något speciellt yrke, utan det är så att det är några som har i förbindelse med den världen som gör det här då och då, så är det. Har de roligt när de håller på med det där? Det tror jag inte. Jag tror att det men du känns har vemodigt. Men jag det känns vemodigt? Ja, de är ju så vana så de har väl kommit över alla känslor. Men egentligen, skulle vi komma till det skulle vi känna oss dystra. Oj då, låter de om det? Ja, det...
Det gör det. Men det är några små... inte något våldsamt, det är lite pysande otäckligt. Men de har... Det är ju sorgset pysande. De sitter och pyser utanför Stockholm. Varför pyser de inte i Stockholm? Det kunde ju vara roligt att veta. Måste det vara i Guds fria natur man pyser det? Nej, de törs inte vara ute med den gång. De håller till inomhus. Är det hemligt? Är det lite småsnuskigt det där, va? Nej, de drar ner gardinerna när de gör det här, tror jag. Är det högt betalt det där hemlighetsmaket? Det skulle kunna vara mer givande. Det, sitter, sitter de en och en och pyser? Eller pyser de eller i flock? Har de någon redskap för att kunna göra det? Man bara höra, gör de det på, tillsammans? Nej, det lär vara små gäng. Små gäng. Men det har ingen som helst brottsligt med sig. Inte alls. Men redskap frågar du. Men är det ett yrke verkligen? Ja, vi har sagt redan att det är människor som har ett yrke i anknytning till den verksamhet som det här tal om. Men det här som gör de... det här dessutom. Det är på fritid. Tid gör de det här? Ja, det tror jag inte. De gör det nog på arbetstid. Ja, sen får jag vänsterknäck. Men PM, varför gör de inte i Stockholm det jag är intresserad av? Är det någonting som inte finns i Stockholm? Som det liksom saknas förutsättningar för det här yrket? Hörru, jag ska vara snäll nu. Det var 12:e frågan. Det är så, förstår du, att det här är koncentrerat till ett enda ställe i Sverige. Oh. Och det stället ligger, vad ska vi säga, halvvägs mellan Stockholm och Södertälje. Oh, det är Tumba pappersbruk. Det är sedeltryckare då. Varför skulle de vara så vemodiga? Jo, de får ju inget av pengarna. Ja. De får ju se dem i alla fall. Är det de som bränner sedlar? Ja! Ja, varför snäll där. Sedelbrännare var det. Det lär vara så att det är bankens tjänstemän som överhuvudtaget håller på med det här lite då och då. Det kallas för Riksbankens sedelförstöringsavdelning. Jaha, men där är inga befattningar lediga. Inga som har brukar in och rädda några buntar. Ja. Inga annonser sist. Vi går vidare. Duschkanna. Duschkanna. Ja, vi ska inte säga en praktik i början. Mineralriket. Fabricerat. Ja. Metallsak. Nej. Men du äger den. Nej. Men du vill gärna. Hördu, jag tycker det skulle vara ganska trevligt, men... Är det ett stort föremål? Ett stort föremål? Stort vet jag så svårt att säga. Vad menar du? Ja, jag menar, man måste fyra man för nej, att bära. Nej, jag skulle klara det själv. Men PM, om du nu skulle skaffa en sån här grej, skulle du ha den i badrummet då? Det är väl inte otroligt att jag skulle, men... Men du sa att det var inte metall. Ja, inte metall, nej. Inte metall, vad är det då för mineral i det? Ja, det är vårt mineralrik. Är ju är det något flytande eller inte? Nej, det är fast. Inte lite badsalt eller något? Nej, det är klart. Men du skulle ha den i badrummet? Ja, det badrummet är naturligtvis, och då skulle jag i så fall använda det precis som rösten sa. Och skulle jag ha det nu så skulle jag inte göra det, men jag skulle ha det av helt andra skäl. Det är fullständigt klart, ja. Då. Är det av glas, hör du? Glas är på gränsen, men... Plast? Nej. Nej, visst nej. Glas är på gränsen. Porslin? Ja, det är bra. Det är en porslinsak som du har i badrummet. Och som du inte har brytt om och skaffar det fast du så gärna vill. Nej, vi ska redogöra för min speciella affektion för ordet efteråt kanske. För den känner säkert ni till också. Men om du hade en har sån... Har någon av oss tror du det där hemma? Nej, jag tror inte det finns sån här... Det har gått ut ur handen. Ja, det liten har en porslinskatt av något slag. Ja, någon katt, ja det är klart. Det kunde möjligen ha vilka former som helst, men inte... Nej. Men du fanns det på våra föräldrars tid, låt oss säga. Någonstans där så... Eller ännu längre tillbaka. Nej, det bubbel har varit... Jag och de bar hem det i fröjd och tyckte att det prydde upp till det. Ja, det var nog helt enkelt en nödvändighet och man hade vissa anspråk på sig själv. Ja, det var ett handfat han och nu ska vi säga också kanske, det kanske inte leder det. Det finns nämligen en produktion av det här begreppet eftersom jag kom till 14 frågor. Och då skulle jag kunna börja tala om papper med tryck på och sånt där. Nej, det bara förvirrar oss. Men vad sa du? En produktion, en ytterligare en dubbelmening i det. Mm-hmm. Av detta. Men låt oss nu se här. Jaha. Det är en porslins... Det är porslinsfabrik. På den tid det fanns, då utfördes det i porslin. Ja. Mm. Men då hade man ju inga badrum å andra sidan. Nej, väl, ja, man hade väl någon sorts hygienisk vrå, hoppas jag. Och det var ju den hygieniska vrån bestämt som detta förekom. Det borde väl, det behövs lite utrymme, ja. Lite utrymme? Ja, det behövs lite. Ett badkar, något slag? Ja, någonstans där, exakt, tror jag. Men så jag håller på att vi kanske skulle ha gått in på det där andra också. Kanske var fel med det, det är lite för svårt annars.
papper med tryck. Ja, det... Är det någon bok? Eller? Ja, det är det. I en bok så kan man läsa om det här. Kan man läsa om detta? Är det en svensk författare? Ja, det är det. Och han dog 1946 eftersom det är 18 frågor. Oh, nu ska vi se vad vi hade för några som dog 1946. Det var en bra och han har skildrat det här. Ja, och på ett sätt som är så trevligt och så lustigt som man glömmer aldrig själva ordet när man har hört den. Och vi har säkert alla hört det som har hört radio. Det men är det lite... Ett lite ålderdomligt ord. Ja, det är väl ett begrepp som vi, det har vi sagt redan att det är passivt. Men vem dog 1946? Ska jag säga det också kanske då? Ja, det nej. Kan jag. Två frågor kvar. Ja, säg det. Hasse, Zeta. Porslinsson, sängknopp. Nej. Sängknopp av porslin, ja det är tänkbart. Men då har det inte några en fråga kvar. Hasse, Zeta hade vi aldrig kommit fram till, vad bra fick veta det. Vad om ni tänker på badrummet och... Vad hände han för någonting? Olle Winnerstrand. Ja, jo, lugn. Det kan säkert alla utom just... Det är porslin, ja. Ja, porslin. Och inte sängknoppen var det nej, inte. Sängknoppen, nej, sängknoppen, en fråga kvar. Ja, den är så väldigt skojig. Va? Ska jag säga det? Ja, gör det. Duschkannan. Duschkannan. Ja, duschkannan. Har jag aldrig hört talas om. Har du inte hört talas om duschkannan? Nej, det måste jag säga. Ja, men då ska ni gå hem omedelbart och leta fram den. För det är bland det roligaste historier som finns. Och sen skriver han ju så utomordentligt bra. Men var den av porslin? Ja, vad vill du påstå att den var då? Jo, det måste den ha varit. Jo, den var porslin. Nej, men handkannan var jag ju inne på. I historien så skickas den fram och tillbaka. Det är det som jag ska ja, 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 den har jag läst. Ser du? Men då var den här, de var så försiktig med den. Ja, ja. Ja, vi glömmer det då. Så tar vi något som ni känner till. Brudslöja. Brudslöja. Det här bör väl vara växtriket. Det är väl tänkbart ändå att mineralriket kommer in i det. Nu ser det lite dubbeltydigt för övrigt som helhet, så jag har sagt först. Men om vi stannar vid ena sidan så är det växt eller mineralriket. Eller mineralriket. Det här växt är det tyg det. Ja, det är det. Det har det med klädedräkt att göra? Ja, kan man säga. Manlig eller kvinnlig? Man har ju så mycket manlig är det inte. Kvinnlig. Utan men, det är kvinnor som... Nu för tiden har detta. ...sveper in sig i det här. Ja, det är ju precis skillnad. Exakt. Fyra frågor. Och det har vi är det någon sån där timanderhölj eller är det någon enklare sak? Har du jämfört med dem så är det definitivt enklare för det är väl det mesta. Men, ja, det kan man säga. Men PM är ovanför naveln. Ovanför naveln? Ja, naveln. Det blir mer och mer exakt. Ja. Nej, det räcker inte. Det går både ovanför och nedanför. Ja, det är en hel lång vadmalsklut. Ser man det på en kvinna om hon bär det? Ja, det gör man. Det är ingen brudslöja eller något sånt där. Visst är det brudslöja. Det var verkligen skickligt. Det var 8 frågor. Det är rekord på den här säsongen. Skulle hålla på, skulle bli duktiga än. Hörrni, vi tar det till. Knarr i skorna. Knarr i skorna. Nu har vi väl någonting som är en abstraktion. Den har mänsklig anknytning, även sådan till djurriket. Ja. Mycket på en gång. Till alla människor då? Nej. Till en par eller? Ett par, nej, det är nog fler än så. En liten grupp. Hur men är det kvinnor? Är det trevligt? Har det kvinnor? Det kan väl tänkas det här också, det tror jag nog. Men annars mest män? Ja, man tänker ju kanske... Jag tänker... Har du någon kontakt med det? Ja, jag har varit med på det. Du har varit det? Ja. Är det trevligt? Nej. Otänkt, är det som du drabbas av kan man säga? Ja, det var lite besvärligt. Men var det bara du som tyckte det? Eller? Nej, jag tror att de andra stojade och... Men PM, gick du dit alldeles frivilligt och råkade ut för detta? Eller visste du vad du uppsökte? Har du, det gjorde jag inte. Jag hade gjort någonting och så plötsligt upptäckte jag att jag hade råkat ut för det här. Så. Jaha, var det någon sorts... Det var inte baksmälla. Klarare kan man inte skicka. Baksmälla? Baksmälla? Vad är det du inför för några föreställningar? Du hade gjort någonting va? Var det i pojkåren? Nej då. I ditt yrke så att säga va? Rent yrkesmässigt hade du gjort det? Nej, det var bara som människa. Som människa hade du gjort detta och så... Ja, det är något som vi alla gör. Det är högst banal företeelse. Men du vill inte gå till doktorn i alla fall. Nej, han skulle ha blivit mycket förbluffad. Kom den här följden omedelbart på det du hade gjort så du märkte det genast så fort du hade gjort det där så uppstod. Ja, jag hade någon annan som påpekade för dig? Nej, jag behövde inte någon påpekande. Men det är inte bara att tala om mig hela tiden. Ja, men hur var nu definitionen? Den har jag glömt.
Jag sa att det var abstraktion med mänsklig anknytning. Men sen har vi djurriket, och det tycker jag ni ska komma från. Är det husdjur som spökar i detta? Nu ska vi inte bara så hela på djuren. Utan en bit av ett djur. Någonting man åt av ett djur. Som man får av ett djur, ja. Just Alltså man äter någonting med... Man äter inte alls, nej. Man får av ett djur, är det ett pälsbärande djur? Varför tänka pälsbärande? Det är väl ändå mycket. Vad menar du då? Minkar och sånt där? Nej. En hund då? En hund? Nej, hund. Det vore inte. Är det lite vilt djur som har lämnat, som har lämnat ifrån sig det där? Ja, det här djuret som har lämnat ifrån sig, visst har en sorts päls. Det är ju ostridigt. Ja, men det är ett litet fyrfota djur. Nej då, stort fyrfota djur det var i alla fall. En häst. Du kommer in på sånt som jag är verkligen inte... Vi har ju några judiska produkter som standard. Vi ska inte slösa frågor på det. Nej, ja, det har vi. En kroppsdel av ett djur. Nej. Ingår djuret klädedräkten, i det här ordet? Ja, klädedräkten närmar. Klädedräkten närmar sig. Det är någonting som är tillverkat ur djurriket som du gick och skaffade dig. Ja, det är så klokt. Och så märkte du plötsligt att... Du det var hade... inte bra. Att det hade någonting för sig, ja. Att det hade någonting för sig? Ja. Att det är killar eller så är det? Någonting sånt där, ja. Ska... Någon sorts klåda då, eller någon sorts... Klåda? Eller utslag Nej, det är inte så gravt. Nu ska vi se här, alltså du men skaffade dig någon... Och det hade du på huvudet detta som du skaffade dig. Nu talar ni bara två. Förlåt mig, vad sa Kjell först? Det här som du skaffade dig från djurriket, va? Det satte du på huvudet, va? Nej, det gjorde jag inte. Absolut inte. Och så alltså, du gjorde det för att du trodde du skulle bota någon kräm. Nej. Fick väl skoskav kanske? Nej, men skoskav, nu var det bara på närma sig lite grann. Jaha, du fick ont finns... på benen eller på någonstans. Ja, ont var det inte. Ont var det inte. Jag vill inte tala om, ja, nu är det så få. Men är du nere på fötterna med detta i alla fall? Bra. Och där trodde du på det här först och sen upptäckte du att det där passade inte riktigt. Ja, det hade vissa konsekvenser som var ovanad och som jag inte bara jag har drabbats av. Nej, alla som går och tror att det där... Det kan, och jag tror inte det finns några nationella skäl för att uppkomma, utan det plötsligt bara blir det så. Men glöm inte nu där Astrid var. Följ henne där. Ja, vi är nere på fötterna. Det är någonting med han har gått och köpt sig ett par skor. Och då har det plötsligt uppstått någonting som inte är skoskav. Men inte nageltrång. Nej. Men ändå otrevligt. Nu är det bara en fråga kvar. Nej, vad finns det då? Ändå tråk, så du man får lov att liksom lätta på skon. Ja, Nej. Nej, nu får jag säga det snart. Ja, du får säga det själv. Knärrskorna. Ja, visst. Har ni aldrig varit med på det? Det kan man drabba även kvinnor. Ja, bra. Nu tar vi något som är värre. Skalp. Skoknarr och ben. Skalp. Ja. En fantastisk dag idag. Skoknarr och ben. Ja, visst. Hörrni, det här är djurriket. Det är inget inom ortopediska avdelningen. Nej, det är inget. Är det djur eller människa? Ja, det är mänskligt. En del av en människa? Ja, kan man säga. Ovanför eller nedanför livrämmen? Ovanför. På man eller kvinna? Går båda. Går båda på är huvudet? Är det vackert? Vackert. Finns är det någon sällsynt där så du... Hör du, det är gufflor ganska ovanligt igen. Jaså, det är inte så trevligt. Och då tycker man att det är vackert. Sitter du på huvudet? Men det fanns de som tyckte det var vackert. Men om du... det användes i skönhetssyfte förr? Nej. Men säger man det om en människa har detta? Har haft det. Har haft det. Springer du för? Är det någon sorts koppar eller någonting sånt? Nej. Märken av någon sjukdom av något slag? Nej, värre. Värre än märken av någon sjukdom. Efter ett kniv. Så det är rätt kusligt det här? Det är riktigt ruskigt där. Så du springer i fatt och en sån där människa? Ja, jag har sån väldigt liten, jag blir lika lite som någon annan, någon möjlighet att... Och det har hänt i Sverige detta? Nej. Är det någon sorts skalpering eller något? Ja, varför är det inte bara skalp? Skalp, ja. Bra! Det var den blodiga avdelningen, det var skalp. Ja, då hör vi på det här. Sångmö. Nu är vi lite närmare, vi ska inte säga mer. Djurriket. Djur eller människa? Människa. En. Visst. Ja, det finns en grupp. En liten grupp. Män eller kvinnor? Ja, de är nog mest kvinnliga. Ja, yrkesgrupp. Yrkesgrupp? Nej, de kan nog ha vilka yrken som helst. Sysselsättning som förenar dem? Det är någon sorts funktion. Är det en trevlig funktion? Ja. En hobby alltså? Ja, hobby det. Finns det både subjekt och objekt i det där? Så att de utövar någonting mycket angenämt, dessa kvinnor. Tvärtom, de här är väl objekten egentligen. De låter de dem? Om de här... Ja, de... Är det en liten grupp det där? Ja,
Tar de betalt för när de visar upp de här? Men de här objekten, va? Blir de föremål för en behandling på något visst ställe? Nej, men de här objekten har liksom en sorts influensinverkan på ett subjekt, förstår du. Nu är jag verkligen hygglig. Ny fråga. I subjekten är det kvar här? Det får man väl hoppas då. Har du något med kärleksliv att göra då? Det har du nog oftast, ja. Har du det? Men det är inte där det sitter kanske bara. Men du, det måste vara en kvinnlig och en manlig kontrahent för att det här liksom ska, man är ute och ska tala om det. Ja, som resten sa. Har du själv utsatt någon kvinna för den här? Jag är inte så utrustad så jag kan bruka någon sån här. Utrustad? Ska det vara redskap till? Nej, men man ska ha alldeles speciella förutsättningar man ska ha användning för det. Och de saknar ju. Det beklagar du att du saknar. Ja, jag vet inte, jag bär det ju. Ja. Vad tänker Stig på? Det är ovanligt tillkrånglat. Tillkrånglat idag allting. Ja. Mellan bendin och brudslöjor och sådana enklar och brudslöjor så hopar sig mellan problemen. Jo, men det är verkligen en dålig värld vi rör i med det här. Men ja, det är ju vana vi. Ja, men dessa kvinnor, är det unga sköna? Det bör de nog vara, ja. Det bör de vara. Och sitter de på en färs... Från början i varje fall. Ja, från början, ja. Aj. Att de karen kommer där och dunkar på. Med sina redskap så... Ja. Var kommer redskapet? Och då har du det var ju de du saknade. Ja, kom du saknade. Ja, det var utrustning så här. Jaså. Och då tänkte jag på andlig sådan. Jaså. Har du Men är det mera det finns ju en sked. Är det mera såna här playboy-typer som har möjlighet att ut? Nej, tvärtom, precis. En andlig utrustning, det ska vara några mycket präktiga gamla män som försöker. Nej, de är nog inte äldre, de. Men de här kvinnorna, objekten, de blev glada över det här i alla fall. Ja, de är nog lyckliga. Är det någon sorts uppvaktning de blir utsatta för? Det finns såna, allt det där finns med naturligtvis. Men det, vi har sagt tidigare att det är en sorts speciell funktion. Jag talade någonting om att en sorts... influens, det är frågan om från den ena till den andra som ligger bakom. Det har inte något mer civilstånd att göra. Nej då, det är nog mycket, det är väl lyckligt om de är gifta också. Då är det en bra. Jaha, det går lika bra om de är gifta. Nej, det får jag hoppas. Det får du hoppas. Ja, men tänk på vad du säger. Ja, det... Ja, den där influensen skulle vi försöka komma åt. Just det. Ni har nämligen inte kommit underfund vad den där andra parten är för sorts människor. Stiga för sig. Är det en yrkesgrupp det? Ja, det kan man säga. Att, vad är det för sorts människor? 18 frågor. Är det, hör de till... är det skådespelare eller någon av slag? Nej, skådespelare tror jag inte ska börja skryta med såna här, nej. Utan en ytterst liten allvarsam grupp. Så. Ja, det är en intressant grupp. Nu är det 19 frågor. Ja, det här är vi inte klara. Det finns ju andra konstnärer än skådespelare. Ja, ja, artister och en målare. Det är någon som målar rad. Nej, det var det inte, utan det var sångmö. Sångmö. Och det är sånt som poeter håller sig med, så vitt jag förstår mig. Ja, det är riktigt. Jag tror Westlund och Irma Sjöqvist och Dante och Beatrice och Petrarca och Laura och allt sånt där. Det kunde vi inte alls det. Nej. Ja, det var ju snöpligt slut, men vårt septemberspel är faktiskt slut nu. Vi har bara en sak att säga, och det är att säga tack och adjö från oss alla i 20 frågor.